Ja, ikväll möter vi alltså Västervik i Västervik. Och de är ju jävligt bra form just nu också, Västervik alltså. Så det kommer inte bli någon lätt match det här inte. Vi får försöka vinna ikväll mot Västervik, vilket inte kommer bli lätt. Och sen har vi, vad heter det, Indianerna och Rospringarna hemma också. Jag vill inte vara negativ, men just nu känns det sådär alltså att vi kommer att ta dem ikväll. Men ingenting är omöjligt. Ingenting är absolut inte omöjligt. För att sen har vi ju Timo Lahti som kommer in i laget ikväll också. Det ska bli jävligt spännande att se. Den finska dynamiten. Hoppas han kan hjälpa Smederna att ta sig till slutspel här nu. Det skulle vara jävligt gött alltså. Men det gäller bara att ge järnet ikväll alltså. Det är bara ut och bara visa var skåpet ska stå. Då jävla tar vi dem. Så nu kör vi! Lambert mot Muffinen och Hansen. Kom igen nu då! Viktigt här nu! Viktigt nu här! Du är fan! Jag tror sant. Åh, fy fan! Vad säger man? Kom igen nu då! Ja, kul att gå till Västervik. Dravik, Litsi, Hansen och Muffinen. Kom igen nu! Kom igen nu! Tryck ut Muffinen nu! Kom igen nu då! Fan! Kom igen nu då! Vi kan visa alla vad skåpet ska stå, men det är lite synd om vi inte hänger med här nu. Nej, det är bra om Dravik. Men lite synd, ja. Fan. Nej, det är bra. 3-3 i alla fall. Lahti, Jepsi Jensen, Muffinen och sen. Kom igen nu, det är viktigt här att vi tar lite poäng nu. Kom igen nu då! Nej!
Västervik. Drabik och Bengts. Västervik har redan vunnit, men ja. Kanske kan avsluta lite fint, men ja, jag vet inte. Fan ska man säga. Nej, jag klarade inte av att filma ens 15:e hitet för att jag blev så jävla förbannad alltså. Det är helt sjukt alltså. Jag känner inte igen smederna i år. Det är ju det här man inte vill se. Vad fan är det som händer alltså? Helt seriöst. Vi ligger sist i tabellen. Fan, man skäms just nu som smedsupporter alltså. Helt jävla sjukt. De senaste 6 åren har vi vunnit 4 SM-guld. Och nu ligger vi helt sist alltså. jag vet inte riktigt vad jag ska säga längre. Det här är ju helt åt helvete alltså. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga längre alltså. Jag är så jävla förbannad alltså. Fan alltså. Det känns som att vissa tar inte i tillräckligt hårt bara. Man ser inte det här krigandet. Hjälpa varandra, gå in och bara du vet liksom. Ja. Nej, det är det. Jag vet inte vad jag ska säga längre alltså. Så ja, det var allt för den här gången. Vi ses i nästa video. Ha det gött. Hej då.